gjorde samma sak för en minut sedan. Vad säger du? Såg prinsessan det? Såg hon det, va? Ja, naturligtvis. Du sa att hon var ful. Du sa så. Vad sa jag det om henne? Åh, nej! Det är sant. Du sa det till prinsessan Aurora. Kan du förstå det? Nej, vilken hemsk sak att säga. Jag säger det till henne. Jag vill dö, jag vill dö. Jag måste förbättra mitt rykte nu. Åh.